den hoppa. Idag har jag gjort ett slime. Och det är faktiskt redan klart. Men förlåt för jag inte visa er hur jag gjorde. Fast jag började med yes. Och sen började sen gjorde jag med den här. Sen sist började jag med den här. Och sen jag blandade. Och sen så la jag i rosa karamellfärg. Men det är inte den där. Det är inte den här. Jag ska visa det. Det är inte den här. Den där karamellfärgen. För det är... För det är så här fryst. Jag har haft den i jättemånga år. Tills jag började ettan, då jobbade jag med is. Och när jag sett Titanic, jag jobbade också med isberg. För Titanic kraschade ju på ett isberg. De ville ju åka snabbt eller vad det var. Ja. Så vi skulle göra ett is och sen skulle vi ta i skolan. Men efter det så ville jag göra ett till. Och nu... har det gått jättemånga år den har varit där inne. För nu ska jag börja med tvåan. Och det var länge sedan vi jobbade med vatten. Det var före när vi jobbade med smink. Ja, vänta. Ja. Ja. Så jag la i sån här. Som här. Torkad. Det som jag karamellfärg. Och det här börjar faktiskt likna lite. Så den är ljusrosa. Jag ska se varför jag var så bra. Alltså, jag var inte så bra. Men jag försökte och försökte. Och det kan hjälpa. Jag bara gillar inte den här. För den här är bara halkig. Ja. Så vi ses fortsättningen. Det jag ska prata om. Okej, så. Hej då, vi ses fortsättningen. Yeah.